Min mamma har berättat för mig att när jag var 4-5 års åldern, hon upptäckte att jag inte var hemma och hon gick ut i trappuppgången och hon ser mig i trappuppgången med färgkritor ritandes på våra gula väggar. Det kan väl kallas för street art. Det var en svår brytpunkt med att ha en graffiti bakgrund och bli vuxen. Och jag försökte skaffa mig ett riktigt jobb och att målandet var ingenting som man kunde göra som vuxen. New York var den plats som för första gången tillät mig att vara mig själv på ett sätt som jag inte hade kunnat vara innan. Jag tänkte att jag ska upptäcka vad jag är i graffitin och började en dekonstrueringsprocess med att skala bort allt det som inte kändes som jag, både i färg och form. Det som återstod, som man ser idag, det är jag. Även om min konst är abstrakt så berättar varje färg och form en historia, en story. Utställningen hänger ihop med Göteborgs 400-års firande. Det är fantastiskt kul med mig som har finskt ursprung och svenskt ursprung. Och så komma till Hanaholmen och representera och fira båda. När jag väl kom in hit så var min första känsla, wow, ljuset. Jag älskar de runda takfönstren. Hanaholmen är magiskt. Jag får ofta höra att det jag gör har en lugnande inverkan, men det känns som att man kliver in automatiskt i ett lugnare tempo som speciellt den här gången är mer välbehövligt än tidigare.